Det är ju mycket snabbare, det är inga lösa delar ju. Allting är ju färdigt. Alltså den stora nyheten, det är ju den här revolutionen att man inte har liksom en stor skruvpåse som väger något kilo. It is a fantastic new way of assembling furniture. Innovationen som sådan är ju den här trä-wedgen som gör att man kan göra sammansättningen väldigt enkel för kunden eftersom den är monterad på fabrik. Vi hade som tanke att vi skulle kunna montera i stort sett utan några som helst verktyg. Utan att man med bara händerna i stort sett skulle kunna få ihop grejerna. Then we also have, of course, the sustainable part of the product. It's a lightweight construction with a poplar veneer on the outside. In order to save as much forest as possible, we put air in the product and still make a very strong product. Here we have just solid wood where we need it in order to have a quality on the edges and save material. Always when we can save material, and we can save energy of producing the articles and we can have it lighter for the customer. All that is very important for IKEA. Just the feeling, you know, when you open up the package and you have this wooden product and you also have the fittings in wood. It be about 2 minutes? No, not that good. Two and a half? No. Three and a half, okay. Feels quicker because it's so fun.